Alla blablabla god gentil GG och välkomna tillbaka till en ny video på den här kanalen. Jag ville få upp en video idag också och därför så har jag tagit fram lite funny moments som vi skulle kunna reagera på. Det här är sjukt omtyckt av er. Jag försöker inte göra det för ofta för jag vill hellre spela själv och göra sån typ av gameplay och content er. Men idag så har jag varit iväg idag men jag vill ändå få upp en video. Så tänkte jag okej, vi checkar lite funny moments. Nya shotgunen har kommit, ja det stämmer. Så vi får ta och spela med den i framtida videos. Kanske sätter mig och spela in lite ikväll, men jag ville få upp det här i alla fall. Så ni får gärna droppa en like. Den första här är alltså Daniel Vels. Okej, det är ett Fortnite montage i alla fall. Så checka in Daily Fortnite Funny Moments om ni vill se det här själva. Vi ska kolla in det i alla fall, se vad som händer. Medkit? What? What? Den ligger... Oh, det där är den sjukaste någonsin ju. Bacon time, ja! Ska vi se, okej. Vänta nu, droppa ner. Kommer han under mappen nu så är det ju sinnes. Aj! Nej? Jo. Eller? Johanna, nej! Det där är sjukt, bub. Han kan slå sönder alla träd och allting. Och fortfarande bara glida runt under mapp. Skojar ni? Det där är sjukt, big. See your streams, vad händer här då? Bygger upp, försöker pusha motståndaren som har fortfarande high ground på honom. Det kommer noscope. CD and the third. What a phenomenal gaming experience. My name is Struggs with a fake T in my name, brother. 21 health, get wrecked, kid. Va? Till streamer, Sigmac. Okej, den där polar tillbaka på lite summa. Kolla här. What? Det blir ju inte tydligare än sådär. Dör han på det här? Han dör på det här nu, eller hur? Vad har han för aim? Vad har han för potatis-aim? Okej, han fick ändå ner det. Men vad är det där? Oh, den blocken då. What? Det där är så bugg. Oh, the double dab. Den sink-dabben dock är dope. Camels, eller vad ska man kalla den? What? Han måste ju ha lämnat gamet. Eller buggat ur som Jonka brukar göra. Ja. Okej. Okay. Oh. Okej. Okay. Vart sitter han någonstans? Han sitter uppe på dörren. Och de har inte en susning om vart han är. Den är ju clean ju. Det känns som typ någon så här Harry Potter-spell. Han bara så här. Sapp, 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 sapp. Ja, det där är ju... Okej, okay, Cypher. Vad gör han för något då? Antagligen helt... Okej. Aj. Oh my god. I fell to my death. Got him. What? Okej. Okay. Vad heter han? Doomsa 37. Aj, den där. Den där är inte kul. Den där suger så hårt alltså. Det där är ju bara helt sjukt. Det här är playground. What? Den där stod ju inte där precis innan. Mäktigt med collat ju. Det är synd att man inte kan göra med sniper här, tycker jag. Jag tycker man ska kunna få collat, trippel, allting med sniper. Det hade varit så dope. Daquan. Vad gör han för något då? Kan han trappa honom? Oh no! What the fuck? What? Vad hände där? What? What the fuck? What? What? What happened? Vad hände där? Snarf! Åh, han såg ju lite... What? Det där dock. Den var sinnes. What? We made an airplane and it's floating. Kind of. Mäktigt ändå ju. Det ja, jag såg. Vänta, vad heter det? Muselk eller någonting som la ut det där. Jag såg det hända. Meloat. Vad händer då? Åh, det där är en sjuk snipe. Men så där har jag gjort också. På Jonkan i playground, ja. Vänta, va? Åh! Oh. Och han kommer ju dö nu, eller?
Nej, okej. Okay. What? Va? Okej. Okay. Till låsen. Nej, nej. Vänta, va? Varför funkar den inte för? Och det tror jag... Dakotas. Vad händer här då? Åh. Oh. Fin snipe alltså. Den där är ju sjuk. Solid Mao då. Vad gör han? Vad händer? Okej. Okay. What? Det där. Jaha, det är det bara... Okej. Okay. Vänta. Oh. Såg ni ansiktet igenom också? Det är inte... Det är ju solo det. Varför... Varför skiter de i varandra bara? Ah. Man hade ju ändå hoppats att de skulle vara kompisar för resten av matchen. Oh! Den där är helt sjuk. Den där noscopen är helt sjuk. 300 sten. Okej. Okay. What? Nu är han tillbaka, Snarfob. Oh. No, dude. Han överlevde klingen. Får han killen sen då? What? Det där är ju bara bugg. Oh, I knocked him. 256. Whoa. What? Okej. Okay. Aj, aj, aj. Oh. Oh. Vad sjukt. Men han kom ju inte upp därifrån själv. Han hade inget byggmaterial kvar. Ja, ah, det där. Han fick ju smaka alltså. Ninja, ska vi se. Vad hittar han på för något? Han fick... Fick han en trippel där? Oh. Sjukt! Ska man köpa hans kallingar kanske? Ninja-kallingarna, kan ni få se riktigt så här? Kan jag modella er om lite grann? Det blir bra det, jajamän. En genomskinlig bil, okej. Okay. Ja. I gonna... Oh, det var dope. Oh. 143 med pistol, den är ju sinnes. Alltså vad är den här videon? Vi tittar och reagerar, okej. Okay? Om ni inte droppar en like, gör det nu snälla, då blir jag glad. Cypher igen. Det där är sjukt och köra sig själv på en sån där. Vad hittar han på då? Oh, fint ju. Surge blend. Oh shit. Hop rocks. Oh. Oh, sup. Sup. Mycket, mycket fint. I'm Razor. Hans fokus just nu är ju sjukt. Oh, fint, fint, fint. FC. Hur långt är det här då? Ja, 96 meter. Inte så impad. Det är mäktigt att han spelar 3 på Xbox och 1 på mobil. Rise tricks. Oh. Fint. Double. Och så trippen. Oh, vad klint det där är. Alltså, nya final kill camen är så dope, alltså. Den är så dope. Ninja. Wow. Absolutely destroyed, baited, outsmarted. Oh my goodness. Den är sjuk. Den är sjuk. Okej. Okay. No scope, ja, han har 12 HP. Åh, oh, fint ju. Den ska han ändå ha cred för. Sup 120 meter. Får han den också, då är det snyggt. Åh. Oh. Den dubben då. Alltså
kommer, alltså det är mäktigt, alltså med final, jag vill ju se så här, vi borde typ reagera på så här sjuka final kill camps och sånt där. Det hade varit sinnes. Och får han dens nummer också? Ja, mäktigt. När kommer nästa? Där. Åh, vilken block. Okej. Okay. Vänta nu, vad händer här? Varför är han så dålig för? Åh, okej, okay, det här, det är där. Det är däremot bra. På ett helt annat sätt alltså. Det där är ju riktigt, okej, okay, take the L, Jordan. Ah, vilken douche. Oh, oh, 3 HP, andra snipern. Sinnes ju, sinnes ju. Här är typ sista klippet för matchen. Här är typ sista, han sätter trap. Kommer han få någon i trappen? Ja. Kommer nästa gubbe att hoppa ner nu, då är det helt sjukt. Nu fick han en. Och där får han nästa kille. Bra, fint lirat Robbe. Abdullah ska vi se, avslutar allting med en snipe på 225 meter. Nej, vi har en snarfov här. Okej, vi kollar snarfov också ska vi se. Får en träff, får en kill. Får, aha, okej, okay, taggen, double kill. Alla, ja, okej. Okay. Trippen, ja. Fint ju, 3 stycken. Och där är det över. Vad var ert favoritklipp härifrån? Skriv i kommentarerna i så fall vilket av era klipps här i som var era favoriter. Och sen hörs vi i nästa video, Team GG. Glöm inte checka in huvudkanalen, för det har laddat upp 2 dagar i rad också, vilket är helt sjukt. Men vi hörs i alla fall i nästa video. Ella Blula, good game och boja.